Hej och välkomna till första avsnittet av Easy Swedish. Jag heter Olof och idag ska vi gå runt i Malmö och fråga folk vad som är typiskt svenskt. Hej, vad tycker du är typiskt svenskt? Fika är ju typiskt svenskt. Vad tycker du är typiskt svenskt? Lagom. Lagom? Ja, det blir svårt att förklara tror jag. Om du kan förklara det på något sätt. Inte för mycket och inte för lite. Vad är typiskt svenskt? Det är ju, jag tror det är köttbullar, potatis. Glenn. Glenn från Göteborg. Mm. Så vad tycker du är typiskt svenskt? Köttbullar. Köttbullar. Gillar du köttbullar? Jag tycker det om. Vad tycker du är typiskt svenskt? Lite landet lagom, ja. Ibland, man är inga raka svar. Lagom? Lagom, landet lagom. Vad tycker du är typiskt svenskt? Ja, det behöver visa legitimation, vad man önskar. På klubbar och, eller i allmänhet, för att köpa energidryck? Ja, till allt, köpa trisslott. Typ. Vad är typiskt svenskt? Inte kunna ge ett bra svar på en fråga. Velig. Vad tycker du? Typiskt svenskt? Velig är väl bra. Ja. Lagom. Det är väldigt svenskt. Vad är typiskt svenskt? Lagom. Den har vi fått många gånger. Om du kan beskriva lagom, vad är det? Inte för mycket och inte för lite. Vad tycker du är typiskt svenskt? Jag vet inte. Midsommar. Midsommar. Tack så mycket. Vad tycker du är typiskt svenskt? Kanske att äta sill och ta nubbe på midsommar. Midsommar i allmänhet, eller? Ja, det tycker jag är väldigt svenskt. Det regnar mycket. Mycket regn? Ja, precis. De senaste åren. Fast idag är det fint. Ja, idag är det fint. Men det är därför vi valde att filma idag. Men det är... Annars ju blåsigt. Om ni var ute igår var det inte precis som passade dag. Nej, precis. En regnig midsommar är alltså typiskt svenskt? Ja, de senaste 20 åren kanske. För er som inte vet så har det alltid regnat på midsommar i Sverige. Inte alltid. Inte alltid, men nästan alltid. Ja, köttbullar och potatismos, brunsås, lingonsylt. På Ikea också? På Ikea, ja precis. Då är det två svenska saker i ett. Och ett glas boy till det också. Jag tycker det är typiskt svenskt att vara rädd för nya saker, missundsam, misstänksam mot främlingar, etc. Ja, det är väl det klassiska med köttbullar och gatukök och Sibilla grill, om man tänker hipp hipp. Vad tycker du är typiskt svenskt? Svenskt. Att inte våga hälsa på varandra när man går förbi. Okay. Vad är typiskt svenskt? Ikea först bara som kommer upp. Min spontana var bara köttbullar, så det är egentligen. Jag kan inte formulera det, men att inte, inte man får inte lyckas för mycket. Lagom. Lagom, exakt. Jantelagen. Ja. Men man vågar inte kanske gå innanför någon annans comfort zone. Jag skulle svara som en australiensare som jag hörde på flyget häromdagen. Han sa självgodhet var det svenskaste han visste. Köttbullar, potatismos, sill, strömming, kaviar, knäckebröd. Mycket gott. Jag tänker på svenska, så tänker jag på svenska. Jag älskar att prata om svenska. Att vi är självgoda menar du? Ja, men ganska. Vad skulle du säga är typiskt svenskt? Ja, kanske lite jantelagen sådär. Vad tycker du är typiskt svenskt? Det är väl att fika. Här har vi en typisk fika. Vad tycker du är typiskt svenskt? Ja, men jag får väl hålla med. Fika är något som vi sysslar med väldigt ofta. Och om ni ska beskriva fika för någon som aldrig varit i Sverige, vad skulle ni säga? Ett möte mellan två eller fler över en kopp kaffe. Man kan ta en ensam fika också. En stund när man pausar för att ha det lite härligt och gött. Vad måste finnas på bordet? Kaffe. Ofta svart.
Finns det kaffe så är det en fika, men helst något sött också. Typ kanelbulle. Typ en kanelbulle. Tack så jättemycket.